Stort grattis. Hur kändes det här? Det kändes... gjorde rätt ont faktiskt. Det kändes väldigt bra. Ja, och det är många som har pratat om den här syran. Men beskriv nu för alla som aldrig någonsin vill utsätta sig för något. Men om du ställer dig på alla fyra och så springer du allt vad du kan mot en ek och sen stannar du inte när eken kommer, då har du ungefär samma känsla när du liksom träffar. Det var vad som hände ungefär. Ja, men en målande beskrivning tycker jag. Underbart, du har alltså vunnit 4 luncher här på Svarta Lådan. Så stay fit. Ja, det är bra. Sen har vi en... Nej, stå kvar här nu. Stå kvar. Vi vill ha alla vinnare. Nils Zetterström. Jättestort. Du berättade tidigare att du är en liksom sån amatörsportare, men det gick bra att komma tvåa, sa du så? Ja, det höll längre än vad jag trodde. Jag fick tvåa på den tiden, så det var kul. Ja, stort grattis! Ja, välkomna här. Hej, liten kille. Ja. Han väntade på nummer 1 som alla andra. Då har vi en kille som faktiskt sprang under 1,50. Han sprang på 1,48. Det heter Brian Nilsen. Stort grattis till Brian. Ja. Berätta nu här. Du är den första trapprace-vinnaren i skrapan. Berätta, hur känns det? Det känns jättebra. Man var jätteyngre när man kom upp. Det går ju bara runt det där. Men det är ändå lite, jag vet att du är från Danmark och ni är inte direkt kända för era höjdskillnader. Du lyckades spöa oss. Vad tror du, vad är tekniken för att komma upp så snabbt som möjligt de här 24-åringarna? Ja, det var bita ihop. Springa från början och sen bita ihop tvärtemot. Jag tycker vi fick en väldigt bra beskrivning av hur det känns faktiskt. Jag instämmer i den. Ja, du fick en bra beskrivning i veckan. Sen är det så... Ja, applåder!